La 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 la. Jag tror det var Bax. Nej, jag är redan gissat på det. La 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 la. Köpa en korv. Köpa en korv. Lite sena mycket ketchup. Köpa en korv. Det här är bra. Vad var det för något då? Var det då? Let it be. Jaha. Jag kan knappt uttala alla namn som har gjort den låten. Oj. Inga ledtrådar här. Nej, det var ingen ledtråd. 1, 2, 3. Sjung nu. Det här går inte. Kom igen nu. Nej, men byt kort då. Får man göra det? Ja, men då, vi tar nästa då går ju vår, det blir vår tur då. Ja, för att jag kan inte den här. Okej. Ska jag nynna för henne då? Eller? Nej, men nu får ni gå ju, för ni ska få en grön fortfarande. Ja, okej. Ja. Så det blir... Vi undrar var det... Blinka lilla stjärna! Yes! Ja, oh. Men var rättvis. Jag får viva la vida loca och du får blinka lilla stjärna. Ja, så bra. Rättvis, schysst.